Det här är bara att hoppa rakt ut. Bara ditåt! Helvete! Så jag ska inte hoppa ut, jag kliver ut. Jag är livrädd. Henrik, du är liten där nere. Men vad kommer att hända med de här reporna? Nej men alltså, kommer de att röra sig upp och ner? Ska jag ha händerna? Nej men om du bara håller i där. Ja. Och inte ser till, för rullarna vill ju rulla iväg. Ja, jaha. Ut till vänster. Ja. Så långt upp du kan på med vänster hand. Så att de kan rulla iväg. Så att du inte har något knoppen eller någonting. Nej, ja, nej. Fan! Och bara kliva åt vänster. Vi börjar steg ut till vänster. Jaha. Oj, oj, oj! Va? Det går inte att sluta skratta!